Hej alla tittare och välkommen till en video där jag ska spela Just Dance Unlimited. Det är en prenumerationstjänst som finns med i Just Dance 2018 och dess föregångare Just Dance 2017 och Just Dance 2018. Och den här gången tänkte jag spela Dynamite av Tayo Cruz som släpptes ursprungligen till Just Dance 3 till Wii, PlayStation 3 och Xbox 360. Jag tänker spela mannen med hatten här och jag har en hatt här så vi kör igång här. Den här låten har jag haft tufft svårt med förut att få in på en så. Så gör vi några gånger här och sen ska vi göra här. I wanna celebrate my life. Say it, ayo. Baby, let's go. Coffee, rockers, club, we go tonight. Jag kan inte, hinner inte läsa det här. Jag har inte kunnat läsa mig texten av den här låten. Så gör vi det här några gånger. Och så gör vi det här som är förut. Det kommer lite annorlunda rörelser som förekommer en gång. Hej! Ido! Hör du, vad gör du med det? Ja, sen ska jag tillbaks på min position. Ja, ja, ja. I just want it all. I just want it all. I'm gonna put my hands in the air. Och nu kommer det första gold move här, det som ger extra poäng. Andra här, åt andra hållet. Man får ju mer poäng i anledningsversionen än de gör det ursprungliga versionen. Nu blir jag superstar! Ja! Så det var Dynamite. Och nu ska vi se resultatet här. Mm. 11118 poäng blev det. Så! Det var allt för den här gången. Hoppas att ni har haft det trevligt att se denna video där spelade Dynamite i Just Dance Unlimited. En prenumerationstjänst i Just Dance 2018 som finns även med i Just Dance 2017 och Just Dance 2016. Vi ses på återseende. Hej då!